Hej! Rosa mannen här. Tänkte visa lite grann hur arbetet med att gallra ut material går till. Hur jag gör när jag går igenom band och väljer ut vad som är intressant. Här bakom mig står det en hög med band. Två lådor som kollapsade på golvet när jag var in dem. Från Växjö är de här banden. Ja, jag börjar på dem lite grann, så jag tänkte att ni kan få vara med när jag fortsätter på dem. Så jag tar en hög här. Tar den högen här. Och så går vi in till mitt datorrum / sovrum. Helt enkelt. Så får ni vara med en stund när jag sitter där och spolar igenom banden. Och väljer ut vad som ska bevaras och vad som ska laddas upp. Ska vi se. Nu har vi ställt in kameran. Eller stativet med den. Jag brukar ställa en hög videoband så här bara på min dator. Min stationära dator. Det kan jag ju visa också ifall folk är intresserade. En ganska stor stationär dator. Nu är det jättesmutsigt här, vad pinsamt. Men en ganska stor stationär dator har jag här. Det sitter en i7-processor i den. Jag tror den typ 2700K tror jag den heter, kanske. 16 GB RAM. Kanske 5-6 hårddiskar. Typ 20 terabyte totalt. Något i den stilen. Nej, det är nog mer hårddiskar. Ja, det är ungefär 20 terabyte. En Blu-ray-brännare. Sen har den någon slags minneskortläsare. Tyvärr ingen floppy diskläsare. Det hade varit nice. Och så här en lucka här. Ja, kan man ha ett goa grejer här inne. Gömma saker. Ja, så är det. Här är mina videobandspelare. Jag har visat dem i en annan video, men för er som inte har sett dem kan jag ju... Här är i alla fall de två jag använder för tillfället. Jag byter ut dem för jag sliter ut dem ganska ofta. De slits ut med mellanrum. Det här är i alla fall en video jag köpte för 150 kronor. Den svarta här, 150 kronor. Begagnad på Marketplace i Trollhättan. En Panasonic NVHD100. En stereovideo. Jättebra. Helt fantastisk. Jag har haft den nu i lite drygt ett år. Har säkert spelat 2000 band i den här. Minst. Och är säkert lika många timmar. Den har varit helt fantastisk. Helt fantastisk. Och ja, den går som en klocka. Och ovanför då så har jag en Panasonic Super VHS-video, en NVHS830 som är kopplad till en Canopus ADVC300 capturing-enhet där jag digitaliserar allting som går in i datorn, och det sparas okomprimerat, alltså filerna komprimeras inte, det tappar inte i kvalitet. Filerna blir jättestora, de blir 13 GB per timme. Det är mycket med tanke på att det är lågupplöst. Det är 720x576 pixlar. Ljudet är 48 kHz, kan det vara så? Jag tror att det är 48 kHz. Wave-filer, jättebra ljud. Eller PCM, ja, det är väl Wave. Men det här är bra grejer i alla fall. Jag har väl någonstans 25-30 videobandspelare till. I typ min klädkammare och i olika förråd. Och här har jag i sovrummet här så har jag en tv. En 46-tummare. Det här är egentligen min sons. För jag och Lisa, vi tycker om att kolla på tv så här på kvällarna.
Men i somras så gick min 32-tums sovrums-tv sönder. Så fick jag låna min sons tv, för han kollar aldrig på tv. Så fick jag låna hans. Och så använde videoband för att ställa upp den på en byrå eller vad det är. Skitbra, videoband går att använda till mycket. Och där borta har jag min tv som jag använder för att kolla på videoband. Och som också är kopplad till min Amiga 1200. Som är köpt 1993. Så den är snart... Den är 28 år gammal, är den ju. Det är alltså en gammal dator. Men den var extrem för sin tid. Så i början så använde jag den till att göra intros till mina videos som jag la upp på nätet. Så de tidiga Rosamanden-videorna, där gjorde jag introna på den här datorn. Men jag gör musik på den här datorn. Och jag är medlem i Amiga-demogruppen Keso. Och på 90-talet så skrev jag en grej som heter CP-listan som spreds land och rike runt på 90-talet. Innan internet. Ja. Så är det. Och det där är en joystick. Den spelar man med. Det är som spak. Alltså många av er vet säkert det här redan. Det finns jättemycket roliga spel på den datorn. Ja, kanske man också skulle göra någon slags video om massa gamla retrospel. Commodore 64, Amiga, kanske lite Nintendo och sånt där. Men nu, idag, kör vi lite video. Ska jag visa hur jag gör när jag går igenom videoband. Men då stoppar jag in videoband i min svarta Panasonic-spelare. Och ska bara... Oj. Sikta in kameran lite bättre. Första, ett Fujiband 240. Här står det Isle of Wight. D.A. Pennebaker från 1970 och Birdcage. D.A. Pennebaker, är inte han som gjorde Depeche Modes 101-film? Och så Birdcage. Ja, det vet jag inte vad det är för film. Ja, ska vi se. Jag har stängt av ljudet så det inte blir några copyright strikes. För säkerhets skull. Så. Nu är det slutet av bandet här. Och det var inspelat från SVT1, så var det. Och där var bandet avstängt. Då var det alltså ingenting intressant efter bandet, så här. Så ska jag då göra en snabb slagning på hur lång är filmen Birdcage. Kan det vara strax under 2 timmar kanske? Jaha, det där med Robin Williams, ja. Den är 1,57. Så skulle jag vara tillbaka. Spola tillbaka 2 timmar. Jag gissar att detta är inspelat på slutet av 90-talet, tidigt 2000-tal. Sådana här band kunde man köpa för typ 10 kronor styck på när VHS var precis utgående, när VHS höll på att dö ut liksom. De var de väldigt billiga sådana här band. Helt okej band. Sådana här alldagliga band. Nu ska vi se. 1,57 spelar den nu. Nu är det TV4 här nu, så nu är jag inne på filmen före där. Mm.
Ja. Nej, just det. Jag ska ta och spola, jag spolar tillbaka innan den första filmen. Och se om det är något intressant där. Jag gör ett försök. Jag testar och ser om det finns någon nyheter inspelade. Eller reklam. Då får jag snabbspola igenom hela filmen. Men då tar jag och spolar tillbaka från bandet ända från början. Det är ett väldigt tidsödande jobb det här att gå igenom videoband. Tyvärr är ju de allra flesta band man kommer över bara filmer på. Och där finns oftast ingenting att hämta. Inget intressant att bevara. Ja, det är alltså inspelat. Ja. Lite grann in i filmen. Det verkar vara någon festivalfilm typ. Lite Woodstock feeling. Men vilken festival är det egentligen? Det vill jag säga. Isle of Wight. Jaha, är det England? Jag undrar om det går att lägga upp det här utan att det blir copyright-varningar. Filmen har bara sänds en gång på TV3 och det är den 27 december 96 klockan 00:35 på natten. Alltså natten till den 27 december. Det har alltså sänds inga nyheter, men det kan finnas något reklam, någon reklampaus där som man kan bevara.
Den är från 1970, alltså inspelad 1970. Över 500 000 personer bevistade den här hippiefestivalen. Artister som The Doors, The Who, Jethro Tull, Joni Mitchell, Jimi Hendrix uppträdde. Där skulle man varit. Det var en riktig upplevelse. Och där är Joni Mitchell. Joni Mitchell. Är det Joan Baez? Bob Dylans gamla flamma? The Doors.
Jaha. Ingenting. Det var att gå på Birdcage då. Hoppas att den är inspelad på dagtid så det kan vara någon reklam åtminstone. Eller kanske till och med ett TV4-nyheter. Oj, vad dålig kvalitet det är. Jag spolar fram i en kvart. Det är absolut ingen reklam den första kvarten i alla fall. Den här är bra, den här filmen. Den kan jag rekommendera. Den är faktiskt väldigt rolig. Om man gillar Robin Williams. Nu har det gått 42 minuter, inget reklamavbrott. Men det brukar det oftast inte vara på TV4. Men personen som har spelat in det kan ju också ha varit väldigt snabb på att pausa när det är reklam. Så vi kan ha missat det.
Birdcage sändes på TV4 99.02.27. Och den började klockan 9, alltså 21.00. Och 22.00 så var det, då var det nyheter. Och vi har nu spolat 1 timme och 6 minuter. Och det har fortfarande inte varit några nyheter. Förmodligen då har personen pausat när nyheterna startade. Ja, men nu borde nyheterna ha kommit. Nu har det gått 1 timme och 15 minuter. Jag stoppar. Det slösar in med tid. Aj. Ja, är det för sent? Men man kan inte vinna alltid. Eller vinna jämnt heter det kanske. Då lägger jag det här bandet i en hög. För de som genomgångar. Det här är nytt för mig. Jag har aldrig sett sådana här band förut. Magton videokassett Super High Grade E180. Här står det Wild at Heart, David Lynch 1990, Charles Manson dokumentär. Och så står det musikvideo The Doors, Break On Through to the Other Side. Och den var i slutet av bandet, jag spolar tillbaka den så vi får vänta lite grann. Jag kommer nog klippa i videon där. Passa på att kolla mina YouTube-kanaler så länge. Är det några nya prenumeranter? Ooh, Rosa Rummet har fått 2 nya sen jag kollade en timme sen. Bra. Ska vi kolla Rosa Mannen. Är det nya kommentarer? Inte vad jag ser, men Lisa har säkert tagit hand om. Och där har Lisa skrivit. Det är bra, Lisa. Lisa är en bra tjej. Så, då är det tillbaka spolat. Ska vi trycka på play här? Vad var det? David Lynch. Nej, ja, Wild at Heart. Jaha, TV4. Där var han ung. Ja, just det. Ja. Hans Wiklund, jag presenterade ju filmer, ja. Och helt plötsligt så kommer en SVT1-inspelning. Jaha. Han vill ha TV4-presentatören med, men vill ha SVT1s inspelning. Coolt. Det är ambitiöst. Det betyder att det inte är någon reklam. Det glömde jag säga. Så då kan man spola förbi hela filmen. Om det kan vara här någonstans den är slut. Nej.
Det här måste ju vara dokumentären om Charles Manson. Vilken rolig text där uppe. Okej, det här är en inköpt dokumentär från förmodligen USA. Sånt här vågar jag inte lägga upp på YouTube. Det är lite läskigt. Då ska jag se om det ligger någonting efter den här dokumentären på bandet. The Doors, inspelat från VH1. Jättebra kanal. Blev helt galen när jag fick den på mitten av 90-talet. Spelade in massor på VHS. Och tidigt 2000-tal så började jag rippa massor och lägga upp på The Pirate Bay. Det var ju långt innan YouTube fanns. Och började kalla mig för Rosa Mannen på nätet. Då började jag rippa från mina gamla videoband som jag hade spelat in på 90-talet. Rippa, eller digitalisera, det är precis samma ord. Eller samma betydelse. Vad är det här? Det här är lite äldre. Det ser man på TV2-logon där uppe. Jag snabbspårar framåt lite grann. Ja, och där bandet ser ut. Så där, det var ytterligare ett band. Nästa band, ett Sony. Clarity and Durability, CD. 240 minuter, alltså ett 4 timmars. Alien Contact, en UFO ett UFO-dokumentär. Vanilla Sky, Cameron Crowe, 2001. Jaha, och det här är också inte inspelat från början. Det tycker jag är lite irriterande. En amerikansk UFO-dokumentär. Vad ska de prata om? Roswell? Intressant. Jag spolar förbi den. Ska se om det är någonting efter dokumentären. Alltså det är inget glamoröst jobb det här direkt. Det är ett jäkla spolande och man bara sitter och väntar. Och sitter och hoppas att det ska dyka upp något fantastiskt kul.
ganska ofta så brukar jag lyssna på bra musik medan jag spolar igenom band. Ibland lyssnar jag på ljudböcker eller poddar. Jag lyssnar ganska mycket på typ P3-dokumentär eller P1-dokumentär, P4-dokumentär. Intressant att lära sig saker. Eller man kan äta lite, typ breda några smörgåsar, dricka lite kaffe. Jag brukar prata i telefon med Lisa ibland. Ja, det ser ut som en film. Och det ser ut som att den är kopierad. Ser inte ut att vara inspelad från en tv-kanal. Kan vara fel. Men det skulle inte förvåna mig om den är kopierad, antingen från en DVD eller en VHS. Nu spolar jag framåt. Jag spolar alltså förbi Vanilla Sky. Kan ingenting om den filmen. Men det visst var det Tom Cruise där, va? ...6,9 på IMDb, det är ganska bra. Cameron Diaz. Penelope Cruz. Ja. Från 2001. Ett band där som någon har skrivit med skrivmaskin. Det är lite häftigt. King David and Bruce Beresford 1985. Otello. Och så klistrat på sån här sån recensioner från Aftonbladet. Lite häftigt. Helt plötsligt ser jag någon TV4-program. Vad är det här för något? Är det Farmen eller? Är Bonde säker fru? Nu spolar jag bakåt. Sådär, då har filmen slut. Ja, nej, det var väl inget för det bandet heller då. Nästa band. Landet för länge sedan. Ett Sony. Durability and excellent quality. DX 180-minuters bandet, 3 timmars. Landet för länge sedan, 1-3, ej hela, står det här. Jaha. Det är långfilmerna. Det verkar inte vara från någon tv-kanal, utan det är säkert bara kopierat från VHS-er. Så det är inget intressant.
Det gick snabbt. Nästa är: fem myror är fler än fyra elefanter. Och så står det en tvåa där. Det är kanske den andra kassetten. Och det är en Sony. Ser också kopierad ut. För ingen kanallogo. Lite konstiga färger. Spolar till slutet. Se om det är något gammalt som ligger bandet. Mycket bra barnprogram där. Det är nog många barn i Sverige som har lärt sig läsa och skriva genom det här programmet. Nej, det var ingenting på det bandet heller. Medan Magnus och Brass och Eva. Wow. Det här bandet har jag aldrig sett. Aldrig sett sådana band. Vad står det? VB. Video E195. Super high grade. 195 minuters band är väldigt bra. Det är alltså 3 minuter och en kvart. Många långfilmer var ju liksom... var ju 1 timme och 35 minuter. Så att man fick oftast inte in 2 filmer på ett 3 timmars band. Om man inte kapade efter texterna. Så det här... grympande alltså. Shit, det här 80-tal, det blir inte mycket mer 80-tal än det här. Då ska vi se. Förstår det? Bruce Springsteen Born to Run dokumentär plus Live Hammersmith Odeon London 75. Anatomy Stefan Rusomitsky från 2000. Det är alltså nya inspelningar på ett gammalt band. Aha, så är det ett Maxell-band. Det är lite fusk. I alla fall Maxell etikett. Ja, det där bara stoppa in den. Okej. Bruce Springsteen. Jag tror att jag kommer spola förbi konserten och spola förbi efter långfilm, eller spola förbi efter långfilmen också. Nej, jag kan stanna innan långfilmen och se om det är något spännande innan långfilmen. Om några veckor ska jag och min bror Tommy Knickare åka till Stockholm och hämta någonstans mellan 500 och 700 videoband. Och där kan det finnas en del godis, tror jag. Och jag hoppas på mindre filmer och mer program. Mer spännande saker. Och jag hoppas på mycket gammalt, mycket gamla grejer. Ju äldre desto bättre. Gärna 70-tal. Mycket barnprogram skulle vara himla roligt. Jaha, det är alltså TV1000-inspelning. Ja, filmen börjar med en gång.
spelar vi efter filmen. Se om det är några kul där. Något som man måste vara på tårna med när det är TV-1000. Och efter TV-1000-filmer. Det är att det är ganska vanligt att det är porr. Många spelar in en film. Fast som egentligen vill ha det som är efter filmen. De vill spela in porren men de vågar inte. Så de spelar in filmen och låter bandet gå. Och upptäcker man ganska mycket. Tror jag. Det är bara en teori som jag har. Jag kan inte bevisa den men det är väldigt ofta så. Det kanske var för att, vad heter hon, Ylva Maria Thomson hade väldigt intressanta gäster. Där var eftertexterna. Ja, det var ingenting där heller. Så ska vi se. Då tar vi det här King David och Otello. Och då är bandet från i mitten. Det kan ju vara lite intressant. Då kan man spola lite bakåt och se vad det är. Och sen lite framåt kan man se vad det är. Så kan man sluta där om man tycker det är intressant. Eller om man inte tycker det är meningsfullt. Okej, det börjar ju en film här. Då är det förmodligen andra filmen som börjar. Det var ju rätt bra. Kan man spola tillbaka, då är det en film som slutar. Och då är det väl King David som slutar. Jag vet inte vilken kanal den inspelar från. Men jag måste spola tillbaka från början. Det kan ju vara något intressant innan filmen. Ja, där börjar filmen. Då är det inte mycket mer att göra än att spola på slutet av bandet. Hoppas på att det kan vara något inspelat efter filmen. Personen låter ut bandet gå. Att den har spelat in liksom nästa program. Det var ett SVT1-program. Så att, eller SVT1-inspelad film. Så kanske har den spelat in någonting som var efter. Efter filmen. Intressant. Nej, vad bra. Nyheter. Mm. Bra. Kanon. Gött. Så en hallå där. Då är det bara att ta reda på när detta sändes. Det är på ettan. Ska vi se, då ska jag... Då går vi till min datamaskin här. Jag undrar om det syns här.
Jag är inne på svensk mediedatabas. Och då går in, ställer jag in på Visa kanal, ställer in på SVT1 och ställer in Otello. Jag tror den stavas så. Och då ser jag att den har sänds 2003-01-05 2003-01-14 Nej, den, ja, det var en teateruppsättning. Ja, en tv-uppsättning, en teateruppsättning. Ska vi se, långfilmen verkar vara, verkar sänds 2001-01-31. Det här verkar alltså vara 2001-01-31. Skriver upp det på en lapp. 01-01-31. Sådär. Kanon. Spolar det till början av det klippet. Så tar jag ur bandet och så sätter jag bara en post-it-lapp på när det är 01-01-31 och så lägger jag det på min en videobandspelare där. Brukar stapla den hög där över band som ska digitaliseras och så datumet då när det är sent. Så. Då är det bara tre band kvar då i den högen. Tre band av... nio band, har man inte räknat fel. Ja, nio band. Ska vi se. Här blir lite shit. Det är, kan det vara Akira Kurosawa eller någon skådespelare innan i hans filmer. Toru Tametsu dokumentär och så filmen Ran från 1985. Ja, K-special. Där var han lite yngre. Det här var vi inte lägga upp. Där börjar vi filmen. Eller? Se om det är något efter filmen. Oj! Nu ser jag mitt batteri tar slut i kameran. Jag får nog avbryta här. Men det blev... Vi kan gå igenom... På sjunde bandet där såg jag nu. Visst, det var nio band. Räknar nu. Sjunde bandet får jag ge upp på. Men jag måste stoppa filmningen här. För batteriet tar slut. Jag kommer göra fler sån här. Och hoppas på bättre lycka nästa gång.
Det här var verkligen bara 9 random band jag tog. Och nu var det inte alls god lycka. Men nästa gång blir det säkert bättre. Hoppas ni tyckte att det var intressant. Hej!